Hej! Idag tänkte jag prata om något som är ett stort problem, inte bara för vår kanal, utan för väldigt många som jobbar med att göra YouTube-videos, nämligen YouTubes copyright-system och fair use. Det här kommer inte direkt bli den roligaste videon vi gjort, men i och med att vi råkat ut för allvarliga copyright-problem 2 gånger nu, så tycker jag nog ändå att det här är rätt viktigt att ta upp. YouTube har ett enormt register över copyright-skyddat material som gör att de kan kolla varje ny uppladdad video och se ifall den innehåller klipp eller musikstycken som matchar med något i deras databas. Så om man till exempel laddar upp en hel låt av en artist och den låten finns i YouTubes databas, så upptäcker systemet det. Den som äger rättigheterna kan då se till så att videon antingen blockeras eller att de tjänar pengar på den. Dessutom finns det ett manuellt system där man som copyright-ägare kan gå in och anmäla en video själv ifall man upptäcker att ens material har blivit stulet. I grunden är det bra att det här systemet finns. Till exempel, om någon som inte är Daniel Lemmesari la upp hela Def Academy på YouTube och inte tillför något eget till filmen, då ska ju inte den personen kunna tjäna pengar på det. Då är det ju Daniel Lemmesari som ska tjäna pengar på sitt mästerverk. Så långt är det bara sunt förnuft. Problemet är dock att det här systemet är så jävla lätt att missbruka. Det finns mängder med fall där filmskapare tagit ner recensioner av deras filmer eller lagt annonser på en video de inte har några rättigheter till egentligen. Och de som gör så här får inte några som helst konsekvenser. Men de som utsätts för missbruket blir bestraffade direkt för ett brott de inte har begått. Den 1 april i år fick vi en copyright strike efter att skaparna av Kärlek 3000 anmält vår recension av filmen. Det enda vi hade gjort var att använda klipp från filmen, vilket är fullt tillåtet att göra så länge man gör det för att kritisera filmen i fråga. Men filmskaparna tyckte inte att recensionen var särskilt smickrande för dem och att vi använde för många klipp och kunde därför plocka ner videon trots att vi egentligen inte gjort något fel. Det här innebar att vår kanal omedelbart begränsades så att vi inte kunde lägga upp videos som var över 15 minuter långa. Efter att vi överklagat strejken hade filmskaparna 2 veckor på sig att ta upp detta till domstol, vilket de inte gjorde, och då drog strejken automatiskt tillbaka och både Kärlek 3000-recensionen och vår kanal blev återställda. Men då hade vi redan fått skjuta fram ett avsnitt av Felix recenserar som vi egentligen skulle ha släppt, så skadan var redan skedd. Just den här gången fick vi rätt och det löste sig till slut, men det som hände oss illustrerar de stora brister som finns i YouTubes copyright-system. För alla som jobbar med att recensera filmer, spel och annat på YouTube så är detta ett konstant hot mot kanalernas överlevnad. Flera kanaler, som till exempel I Hate Everything, har till och med tagits ner från YouTube helt och hållet efter att de fått in för många copyright claims, som alla dessutom visade sig vara ogiltiga. Man kan ju tro att YouTube skulle kolla så att ett copyright claim faktiskt är giltigt innan de straffar kanalen som anklagas för upphovsrättsintrång, men det gör de inte. Kanalen blir begränsad så fort anmälan kommer in och sen är det upp till kanalägarna att bevisa att de egentligen är oskyldiga. Man är alltså skyldig tills motsatsen bevisas. Det finns dock undantag i upphovsrätten så att man ska kunna använda copyright-skyddat material i till exempel recensioner, parodier och journalistik helt utan att fråga copyright-ägaren om tillåtelse. I USA kallas detta fair use och i Sverige finns citaträtten. De här undantagen finns bland annat till för att vem som helst ska kunna recensera och kritisera konstnärliga verk som filmer och böcker utan att be om skaparens tillåtelse. För hade man varit tvungen att be skaparen om tillåtelse för att få prata om dens film, hade det väldigt lätt blivit så att bara positiva recensioner tilläts, medan all negativ kritik censurerades. Men eftersom att YouTube är skyldiga att ta ner alla videor som bryter mot copyright-lagen, eftersom att de vill undvika att bli stämda av stora film- och musikbolag, så har de byggt ett copyright-system som skjuter först och ställer frågor senare. Filmskapare kan enkelt gå in och ta ner alla möjliga videos som innehåller klipp från deras filmer, alldeles oavsett om videon i sig faktiskt faller under fair use. YouTube gör det här för att helgardera sig från att bli stämda, och vanliga YouTubers får ta smällen för det istället, trots att de inte har gjort någonting olagligt. Fair use finns till för att garantera att vem som helst ska kunna kritisera copyright-skyddade verk utan att behöva oroa sig för konsekvenserna. Men här på YouTube är det satt ur spel. Nu kanske en del tycker att det här känns som ett litet problem för en liten klick YouTubers, men i slutändan så handlar det här om rättssäkerhet och yttrandefrihet på internet. Tänk om det fanns ett liknande system för andra medier, som TV och papperstidningar. Hade det inte varit censur ifall ett filmbolag kunde gå in och stoppa negativa recensioner där i så fall? Jo, och det är det här på YouTube också! Tänk om en filmskapare kunde gå in och släcka ner hela TV4 för att de visat för långa klipp från deras film i ett nyhetsinslag, eller om man kunde gå in och stoppa Aftonbladet från att trycka tidningar ifall man tyckte att en recension i tidningen inte var smickrande. Det låter helt absurt, och det hade det varit också, men det är det som händer just nu på YouTube, och det är helt absurt att det får fortsätta.
Det måste vara fritt fram för vem som helst att kritisera vad man vill, även på internet, utan att man ska behöva vara rädd för att censureras och få sin kanal tagen ifrån en. Och för att det ska gå, måste YouTube fixa sitt copyright-system så att alla som gör videos under fair use inte straffas innan det bevisats att de har överskridit lagens gränser. Det finns två sätt som en copyright-ägare kan hävda sin copyright på YouTube. Antingen ett copyright-claim eller en copyright-strike. En copyright strike begränsar en kanal så fort den kommer in. Man kan inte lägga upp videos som är längre än 15 minuter, man kan inte livesända och man kan inte bestrida nya falska copyright claims som kommer in under ett halvårs tid. Så även om videon som anmäls går under fair use så får kanalen det här straffet innan det bevisats att de har gjort något fel. Det här straffet borde man inte få förrän efter det har bevisats att kanalen faktiskt inkräktat på någons upphovsrätt. Även på YouTube borde man ju vara oskyldig tills motsatsen bevisats. Ett copyright claim å andra sidan innebär att copyrightägaren till exempel kan välja att lägga annonser på ens video trots att den är gjord under fair use och börja tjäna pengar på videoskaparens arbete. Om man inte bestrider claimet och copyrightägaren aktivt väljer att släppa det så kan de tjäna pengar på ens arbete trots att de egentligen inte har någon rätt till det. De kan alltså i princip stjäla pengar från kanaler som gör videos under fair use helt utan konsekvenser. Slutligen så är det inte möjligt för en kanal att bestrida mer än 3 copyright claims samtidigt, men man kan få precis hur många claims på sig som helst på en och samma gång. Även detta tar för givet att alla som får ett copyright claim automatiskt är skyldiga, trots att claimet lika gärna kan vara felaktigt och videon i fråga går under fair use. Om det inte finns en gräns för hur många claims man kan få, borde det inte finnas en gräns för hur många man kan bestrida. Många andra YouTubers har också tagit upp de här problemen. Nostalgia Critic, Your Movie Sucks, I Hate Everything och Grade A Under A har alla gjort väldigt bra videos om det här ämnet och hela kampanjen Where's the Fair Use finns till för att belysa det. Det här är ett problem för YouTubers över hela världen och även om vi är en förhållandevis liten kanal så tycker vi att det är viktigt att det här lyfts fram och når så många som möjligt. YouTube har redan bättrat sig en aning när det gäller fair use. De har till exempel lovat att skydda vissa kanaler som ofta utsätts för falska claims och betala alla rättegångskostnader för dem ifall deras fall tas upp i rätten. Men det gäller bara för en liten handfull kanaler och mer behöver göras för att det här systemet ska fungera och inte straffa oskyldiga YouTubers i onödan. Vår kanal har varit relativt förskonad från den här typen av problem, men det är löjligt att systemet ser ut som det gör idag. Det är direkt skadligt för vanliga YouTubers och rent ut sagt ett hot mot yttrandefriheten på nätet. Vi får hoppas att YouTube gör någonting åt det här problemet, för annars är risken stor att många kanaler dödas av deras copyright-system. Tack för att ni kollat!